Ja, Robban. Tjena. Hur var den matchen tycker du då? Ja, den var helt otrolig. Ja, på vilket vis då? Det var bra krigat, det var bra spel och mycket glöd. Kriga för varandra. Och ni hade lite gäster här också. Ja. Hur var det att spela inför dem? Det var lite nervöst, men vi gick hem. Ja. Det var det som var meningen. Ja, precis. Du har ju snackat med dem lite också. Ja. Hur är de? Underbara. Ja. Det är de. Ja. Vad har ni snackat om då? Ja, det är lite hur det är som går i klubbar och lite sen av parasport och så här om vad som behövs och lite så om det behövs mer klubbar inom parasport och lite så här. Så att, Det är toppen ju. Ja. Det var ju ett par snygga mål också. Ja, det var ju det. Och, kommer du ihåg dem? Kan du berätta om hur de var? Ja, det gick ganska snabbt. Så, att så det ja. Där var jag snurra bort någon här för mig. Sen så stängde jag in den i hörnet eller vad jag nu gjorde. Ja. Jag var lite svårt minne på det. Det var ju, det är du och Jonas. Det känns som att ni har väldigt connection. Ja, vi har ju det. Hur kommer det sig? Vi har spelat ihop sen innan. Ja. Och vi har spelat samma kedja framförallt och vi har spelat ihop i ett par år och så här så att vi vet precis vart vi har varandra och vi behöver liksom inte kolla efter varandra, det är bara slöa på den som står där. Ja, precis. Vet du vad som händer ikväll nu då? Eller hur är planerna nu framåt här? Ja, vi ska på den här invigningen. Ja. Så att det ska bli jäkligt fett. Det ska det bli.